inblandade. Det är Garland Kronos, det är Finder Keeper, det är Lammir Almarsson. Det ordnar till sista biten i mål. Janeit försöker att komma tillbaka. Det ordnar till den sista biten in i Lammir Almarsson. Men ordnar till. Där lämnar bilen för att Garland Kronos öppnar bra. Är han på väg att ta sig förbi Lammir Almarsson? Varvet travat på en 18,2 med Garland Kronos som nu försöker rycka undan. Får någon längd till Lammir Almarsson? Och med stora pris upploppet kvar 2008. Skiljer hit Kortin invändigt med Garland Kronos. Här kommer Lammir Almarsson! 100 meter kvar, det är Garland Kronos, det är Lammir Almarsson! De är sida vid sida, de är nos vid nos! Kortin är Garland Kronos! Oj, oj, oj! Passé trodde väl att han hade den speedigaste hästen i loppet. Det var därför han satt så länge. Ungefär 600 kvar, så jag gjorde rycket så jag skulle få ett par längder. Och det fick jag, och det var ju utslagsgivande.